Nu har våra äventyrare nått fram till dvärgavalvet. Det är inte så dumt ställe om man är hjälte. Och Mina är ju hjälte. Hon lyckas bli det genom att bli bra på 2 stycken besvärjelse. Om man får 4, värde 4 på 2 besvärjelse eller värde 5 på en färdighet. Värde 4 på 2 färdigheter eller värde 5 på en färdighet. Då blir man hjälte. Och kolla här då. Oh, hej. Här har vi alltså referensbladet. I den mörka delen av Alteryx så hittar vi dvärgavalvet. Där kan man göra samma saker som i Gyllene trädens dal. Där får man en hjältegåva om man är hjälte och kommer dit för första gången. Då får man dra 3 magiska föremål och välja 1. Det finns också möjlighet att använda ett förråd här. Om man skulle få för mycket föremål så kan man lämna eller hämta föremål där. Det står mer beskrivet, närmare beskrivet i reglerna. Så kan man vila för att återställa kroppspoäng och magipoäng. De här är lite ivriga att komma bort till onda trollkarlens torn. Så att de tar och inte vilar. Däremot så vill ju Mina ha 1, 2, 3 magiska föremål. Ska vi se vad vi kan hitta här. Oh, en trollstav. En Akbars detektor. Alla de här är unika kan jag berätta. Nu ska vi se. Elementarmagikern stav. Staven är samtidigt varm och kall, ljus och mörk, stel och flexibel. Elementarmagikern stav ger +1 på alla färdighetsslag med elementarmagibesvärjelser. Mm. Akbars detektor kan upptäcka fällor. Om du träffar på en fälla i onda trollkarlens torn kan du en gång per dag välja att lägga undan fällan och dra ett nytt kort. Mm. Mästarsvärdet. Endast den som visat styrka, vishet och mod kan använda mästarsvärdet. +3 i närstrid om det färdighetsvärde som används är minst 3. Aha, för det här är både enhands och tvåhandsvapen. Annars är det +1. Betala en fluxkristall innan slaget för att öka summan med 2. Aha, så får man +5 istället för +3. Det är inte så dumt. Sen är det ju så att Birk redan har Flamberg här som ger +5. För det är förtrollat, så det är nog inte så spännande. Akbars detektor, ja, lite intressant ändå, men vi tar elementarmagikerns stav. Vet vi varför? Jo, för att Mina har ju 2 stycken elementarmagibesvärjelser. Så det är extra bra för henne. Nu har hon ont om plats här, då tar hon och hon skickar dvärgabrödet till någon annan. Här, Birk får bära det, han är dvärg. Sådär, så får hon ett magiskt föremål. Det är en av vinsterna med att vara hjälte. Det är egentligen den speltekniska vinsten med att vara hjälte. Man får ju ett sånt där schysst hjältenamn också. Man får en gåva från dvärgarna eller alverna också för att man kämpar mot den onda trollkaren. Vi ska se vad som händer framöver med kampen mot den onda trollkaren. Vi ses där. Hej!